Jag fick en hiss från kommunen. Jag ska locka den. Hoppas inte de kommer. Mycket fint. Här kommer det. Tyst och hydraulisk. Vilken fin hiss. Den här hissen tycker jag mycket om. Jag är en av min finaste hissar i stan. Borta sett från sitt hus och köper man på att ta 16. Men jag tycker den här är bland de finaste. För att vara en hydraulisk. Så den är bland de finaste som finns i stan. Ser du? Fina väggar den har inredning. Så jag tycker den är så fin. Underbart vacker. Kan man tänka sådana fint. Det är ett väldigt fint bostadshus. Skräpet har ju inte hemma hissen. Det är några skrapljuderna. Från samma på ettan också. Men det var inte lika. Väldigt lugnt, alltså väldigt mjukt går han. Snöda. Det är så fint. De går med att knacka på dörren. Måste ha lite bråttom hem. De måste knacka på dörren. Det har varit en bra film ändå.